Som min automaton berättar här att, ja, välkommen, idag är det torsdag den 17 december och här sitter jag igen efter, ja, en liten uppvärmning på morgonen här och ställer ner automatonen där i hörnet. Ja, idag, kungakronan, man känner sig som en kung när man kommer först här på jobbet. Man får liksom låsa sig in i det mörklagda huset på morgonen så här och gå in och öva lite grann och så kan man gå ner och hämta sig lite kaffe i kaffeautomaten så här så blir man lite pigg och stärkt för dagens övning. Och ja, jag sitter ju här som vanligt med min lilla låda. Vi börjar direkt här, dyker jag ner i kartongen här. Oj, där, jag har en lapp här. Då ska vi se, vad står det på dagens lapp? Ser ni det? Det står, jag måste titta lite, ja, det står milde, du milde tid som vi brukar säga här igen. Nummer 6, ja, en tid i alla fall i boken, det var tur, jag lägger lappen där. Här mina böcker står, jag drar fram milde direkt. En sliten bok som ni vet, men jag konstaterar, den har varit med ända sedan 1986 när jag gick musikkonservatoriet i Oslo på Östlandets musikkonservatorium. Så då börjar jag öva på de här. Och ja, nummer 6, en klassiker här. En etyd i F-dur. Men det är skalar och trekanjer upp och ner. Genom hela registret där. Mycket klavbyten, det byter jag. Kan visa. Det byter ju liksom mellan tenor och basklav lite om vartannat. Så här, ja. En sån här koncentrationsprövning här. Mm. Och ett rörband. Och idag i morse här så börjar jag med att diska ur mitt det här S-röret. Ni vet, man spelar mycket och det blir mycket gojs. Så det smakar lite diskmedel idag här faktiskt. Men det är bra för att göra ren ordentligt inuti. Så, här kommer nu milde etyd nummer 6. Kastar sig ut i en sån här etyd. Den här har många vändningar upp och ner och ibland hänger inte fingrarna med, ibland hänger inte hjärnan med. Det är det också, man tänker lite galet.
så började jag tänka också mitt under låten, så började jag tänka, har jag tänkt på julklappat alla här, är liksom, är jag redo nu snart för att det snart blir jul och jullov? Ah, sånt ska man inte tänka när man spelar. Men hörni ni, det var bra att ni ropade upp mig. Lappen hörde jag här borta. Ja, lappen här med en not på som vanligt. Den sätter jag här borta. Där. Nu sitter det många lappar små på mitt snöre här. Så att imorgon är fredag den 18 december. Kanske blir en bättre dag. Man vet aldrig. Jag hoppas det att lådan ger mig ett nummer som man kan vara lite nöjd med i etyddragningen här. Men man vet aldrig. Och som sagt, många undrar, är det verkligen sant det här? Ja, med lappar. Ja, men jag drar upp här. Titta. Vi ska dra upp en lapp här. Här står det ju liksom, här fick jag upp en lapp. Då står det Milde nummer 11 på den. Jag kan ta upp en annan lapp. Här står det Jamperi nummer 6. Så de sitter ihop med lappar här. Ah, det är ju det. Jag behöver rota runt här. Titta, här står det Otzi nummer... Vad står det nummer? Jag lossnar upp lapparna här ibland. Simon, drar vi en ny lapp här. Ja. Så kan det gå till här i huset. Vi ses imorgon fredag den 18 december. Ha en bra dag. Hej då! Thank you.